När det gäller sittpositionen för indoor bike så är den något mer framåtlutad än för en motionscykel med upprätt sittposition. De flesta modellerna av indoor bike har fler inställningsmöjligheter just för att det här är en lite mer aggressivare sittposition för tuffare typ av kollisionsträning. Men innan du väljer cykel så se till att den modellen du tittar på har möjligheten att justera sadeln i höjdled och även framåt bakåt. Och samma gäller styret så att du kan få en så bra sittställning som möjligt för att kunna köra riktigt tuffa pass. Det finns tre stycken bromssystem på indoor bike. Och det första vi ska titta på det är bromsklossar som sitter på sidan av svänghjulet. Och det här återfinns på lite enklare modeller och passar en klar motionär. Det man ska komma att tänka på när det gäller bromsklossar från sidan det är att om man svettas mycket under sitt pass så kommer svetten hamna mellan bromsklossar och svänghjulet vilket minskar friktionen och bromsverkan kan då bli något sämre. Nästa steg det är att ha bromsklossen ovanifrån och då är den skyddad av en skärm här vilket gör att svettas du mycket så är det ingenting som inverkar på själva bromskapaciteten. Och det kan vara en fördel just om du kör lite tuffare pass och har en ymnigsvettning. Sen har vi tredje alternativet och det är en magnetisk elektronisk bromsning och det finns på det senaste utbudet av indoor bike. Och då styrs helt enkelt bromsverkan från displayen. Och det här är cykel för personer som tränar tuffa pass och gärna använder just cykling som en stor del av sin träning. Då har vi kommit fram till att titta på drivsystemet för indoor bikes. Och där har vi två varianter. Det ena är med kedja som går in i huset här och det andra är med rem. Fördelen med rem är att det är en tystare gång och att det finns en spänningsmekanism som automatiskt håller remmen spänd. Har man en indoor bike med kedja så får man själv manuellt justera och spänna kedjan allt eftersom det blir ett slitage på den. När det gäller svänghjulet så är det en fördel om svänghjulet är större och är tyngre. Det blir alltså mer flyt i trampet än när det är ett mindre, lättare svänghjul. Och sen har vi då pedalen, kopplingen mellan skon och pedalen. Där har vi i det här fallet en sån här multivariant där vi har två igen. Det ena är då en vanlig korgkoppling där man stoppar i foten. Och på andra sidan om man vänder pedalen så har vi en SPD-koppling där vi kan sätta fast våra cykelskor. Ja, för indoor bikes så är det en ren mekanisk process när man tränar. Det vill säga här bestämmer man själv motstånd i trampningen och varvtal i trampningen och så vidare. Men på vissa modeller så finns det en display som återger de här mättalen och även din puls. Så har du ett pulsband så kan du koppla upp det mot den här displayen. Men i övrigt så är det helt utifrån dina mål med din träning som avgör hur hårt eller hur lätt och hur snabbt du trampar. Efter att ha tittat på köpguiden hoppas jag nu att du har fått bättre klarhet i de delar som är viktiga att ta hänsyn till i valet av din träningsutrustning. Avslutningsvis så vill jag ge dig ett par tips på vägen när det gäller investeringen och köpet av träningsutrustningen. Gör då så att du väljer ett etablerat varumärke. Så att du har en säkerställd tillgång till reservdelar. Välj också att göra ditt inköp via en etablerad svensk återförsäljare så att du får tillgång till garantier och support om du skulle behöva. Lycka till!